till risotto har jag olivolja. Jag hackar 2 schalottenlökar och 4 vitlöksklyftor. Så. Rätta lite. Och grönsaksbuljong är där. Den har kokat, så nu är jag bara på värma på ytan bara för att det ska vara varmt när jag matar på i min risotto. Vi är 4 vuxna personer, så jag kommer använda en påse så. Så fräsar det lite grann. Så lägger vi till att bli mjuka. Det doftar gott. Och sen lägger jag på min ris. Jag vet inte vilken ris ni använder, men jag tycker den är min favorit. Den sticker mig aldrig. Det är alltid ett fantastiskt ris. Imorgon vill jag inte ha någon matlåda, så jag använder bara ett paket. Så jag vill inte ha matrester i kylskåp. Kylskåp är full nu. Så, får man göra så att det räcker för cheese. Och hoppas på att grannen inte knackar dörren. Då finns ingen middag till dem. Ja. Nej, skämt åsido. Det blir bra. Så. Och så vitvin. Sådär. Och sen svart peppar. Så, och nu som ni vet, det är bara mata på med buljong tills den är klar. Typ 25 minuter brukar ta. Till min risotto kommer jag att ha ribbit. Salt i fåten, servärpeppar, vet ni en sak, när jag reser, jag tar alltid med den med mig. Säg ingenting, det är hemligt, den är alltid med. Men vet ju aldrig om man behöver. Så. Och folk vågar inte bjuda mig på mat, så jag måste laga all min mat. Så det är lika bra verktyg med sig. Man känner sig som en snickare. Så. Jag måste smörja min pepparkvarn med potatismjöl så den blir tyst. Så där någonting. Risotto är på G. Och när det är typ 10 minuter kvar så börjar jag att steka min ryggbiff. Medan ni var borta så tog jag vitlök på och lite matolja som ni ser. Min
pannan rikar är för fullt, så är det dags att lägga till min rikskrypa. Det doktar så gott. Som jag grillerar då och som att skydda dem i sina tiden så kommer att servera med risotto och momsgrilla i första kranen så jag tar lite smör på min fläkt och gått igång. Så den är den som, ja, inte så trevligt. Men... Ja, så tar jag lite buljong. Så, klar att servera. Nu har min kött fått vila. Och det är dags att dela. Perfekt som jag vill ha. Så lägger jag på tallriken. Så där. Och lite finsalt. Och lite smör. På den varma kött. Så. Och lite persilja. Nu är det dags.